Hallå, mitt namn är Pierre Spove. Jag jobbar som produktchef på Nordnet för börshandlade produkter. Jag har även med mig Gustav Hamilton från Nordea Markets. Vi är här idag för att prata om börshandlade produkter. Hur man kan använda dem i sin handel och hur de fungerar. Det finns en mängd olika produkter som finns där ute, så vi tänkte försöka utbilda lite kring dem. Först och främst så hör ni att jag pratar svenska. Det är även Gustav också. Så om det är någon som inte förstår vad vi säger så får ni jättegärna räcka upp handen och ställa en fråga för att ska jag hjälpa till att förtydliga. Och om inte annat så kan vi ta det på engelska. Det går också bra. Yes. Jag tänkte börja med att prata om, innan vi går in på vad börshandlade produkter är för någonting och hur de fungerar, hur utvecklingen av den här marknaden har sett ut. Ska vi se om den här klicken fungerar också. Det gjorde den inte. Okej. Så där. Här tänkte jag visa hur den norska marknaden för börshandlade produkter har utvecklats sedan 2010. Och den första ETN:en som står för Exchange Traded Note noterades på Oslobörsen 2009. Sedan dess så ser ni att vi har haft en ganska kraftig tillväxt av de här produkterna. Så den har växt med 160% sedan 2010. Och idag, när jag kollade senast igår, så fanns det då över 800 produkter noterade på Oslo Börs. Och som ni ser så omsätter den här marknaden ungefär 7 miljarder norska kronor idag. Och en av anledningarna till att den här marknaden har växt så pass fort är ju främst på grund av att det har blivit fler olika tillgångsslag som är möjliga att investera i, vilket vi kommer in på. Allt ifrån olja, guld och breda aktieindex. Mer exotiska marknader som man kanske inte vanligtvis kommer åt i en vanlig aktieportfölj. Och sen så har ju också vi jobbat väldigt aktivt med att utbilda kring de här produkterna, vilket också såklart leder till ett ökat intresse, förhoppningsvis. Om man tar den norska marknaden och jämför då med den nordiska, så kan man ju då se att den nordiska marknaden är en väldigt stor marknad för de här produkterna. Och utvecklingen av den började redan 2008, när de här produkterna kom till Sverige främst. Och som ni ser då så utgör ju då Sverige hela 82% av den nordiska marknaden. Så att, och grafen här symboliserar ju då att, som ni ser, så även fast den norska marknaden är stor och haft en fin tillväxt, så är Sverige fortfarande den absolut största marknaden för de här produkterna. Och det beror också på att det är där de har funnits längst och där flest aktörer finns idag. Om vi tittar på hur Nordnets kunder då handlar den här typen av produkter, så har vi fördelat på aktier, index, råvaror och valutor. Och som ni ser då så är ju då 70% av den nordiska omsättningen Nordnet har mot olika indexprodukter. Och den främsta anledningen när vi har pratat med kunder för att försöka förstå vad är det som gör att index är det mest populära. Och det vi ofta får höra då är ju att det är ett enkelt sätt att få exponering mot hela marknaden. Istället för att ha en åsikt om hur en viss aktie ska röra sig en enskild dag, eller sätta sig in i bolaget, förstå vad som driver den kursen och hur de tjänar pengar, så är det enklare att ha en åsikt om hur marknaden som helhet ska röra sig. Och därför då ta ett bett på det, så att säga. Aktier, så är det en möjlighet att få hävstång på sin investering, likt en vanlig aktiebelåning. Som gör att kanske många, där det inte finns så bra belåningsgrad, så kan man även då använda hävstångsprodukter för att öka hävstången. Råvaror, så är det främst olja och guld.
som lockar att få tillgång till de här mer diversifierade tillgångarna som man kanske inte når via vanliga aktier. Valutor, där har vi exkluderat bitcoin, men inkluderar man bitcoin så förändras de här siffrorna rätt rejält hur våra kunder handlar idag. Om vi går in på användningsområdena för vad man använder börshandlade produkter till, så är det främst att handla i ett spekulativt syfte. Det är det vi ser på hur våra kunder använder produkterna. Man har alltså en åsikt om hur en viss tillgång ska röra sig i både upp- eller nedgång. För produkterna så ger det möjlighet att tjäna pengar oavsett om en tillgång stiger eller faller i värde. Så att i en nedåtgående marknad så finns även där möjlighet att tjäna pengar med de här produkterna. Och framförallt få hävstång på sin investering, det vill säga att man investerar mindre andel eget kapital för att få hävstång. Och diversifiera sin portfölj. Att just då köpa en produkt som ger exponering mot guld, olja eller någon annan underliggande tillgång som man inte når genom att handla aktier eller enskilda fonder exempelvis. Det finns även möjlighet att använda produkterna för att om man har en befintlig aktieportfölj och sen så kommer det oroliga tider, det kanske kommer en rapportperiod. Man vet inte exakt hur den rapporten, vilket utfall den ska ge. Så kan man då kortsiktigt hedga en befintlig portfölj med hjälp av börshandelprodukter för att sänka risken. Så det finns en mängd olika användningsområden. Så det är helt beroende på vad man själv tycker hur de här passar in. Idag tänkte vi prata om bull och bear-certifikat och mini-futures. Och till min hjälp så har jag som sagt Gustav som kommer att berätta lite om dem, hur de fungerar. Och tveka inte på att ställa frågor via den här sli.do tror jag det hette. Så kommer vi ta upp det i Q&A sessions senare. Gustav? Ja, tack så mycket. Som sagt, stoppa mig om det går för snabbt med svenskan. Eller om det är några ord som ni inte riktigt hänger med på. Fantastiskt kul att vara här. Ni såg att det här började 2008. Det var också då jag började med den här typen av värdepapper. Då jobbade jag inte för Nordea som jag gör idag, utan jag jobbade för en internationell investmentbank. Idag jobbar vi då nära med Nordnet och hjälper till med Nordnet Markets. Och vanligtvis brukar inte jag få stå så jättemycket här uppe på scen längre, utan vanligtvis brukar jag få ta samtal från Pierre eller någon annan kollega till Pierre på Nordnet då någon undrar något, kanske är sur för något eller önskar något. Att man kanske vill ha något annat typ av värdepapper eller ett annat typ av underliggande. Så jag tänkte börja kolla med faktiskt hur många som har handlat bull och bear-certifikat idag. Hur många känner till det och vet hur de funkar? Då har vi lite utmaning. Det är inte supermånga ändå uppe. Ja, några försiktiga. Är det någon som har handlat mini-futures eller känner till hur de fungerar? Ja, har vi också några. Mini-futures var någonting jag var med och lanserade i den nordiska marknaden. Så att jag bör kunna svara på era frågor. Men jag tänkte i alla fall bulla med bull och bear-certifikaten och förklara lite enkelt hur de fungerar. Och framförallt är det intressant att förstå skillnaden sen mot hur minifutures fungerar. För att kunder som använder bull och bear-certifikat kontra minifutures har ibland olika syften i hur man ska handla. Kort kan man säga att bull och bear-certifikat, speciellt med hög och hävstång, ja, de ska man handla på väldigt, väldigt kort sikt. Kanske intradag till och med. Daytrading. Och minifutures, ja, de är konstruerade så att de är mer lämpliga för att kunna hålla på längre sikt. Då kan man till och med använda för att hedga en position, att skydda en position om man då är rädd för att det ska gå åt så kallat fel håll, men man vill inte sälja de aktierna man har. Så det finns olika användningsområden, men jag ska försöka koncentrera mig på hur hävstången fungerar i de här två olika instrumenttyperna. Ja, Pierre har varit inne lite på det, och det här är ju alltså värdepapper. De handlas precis som en aktie. De handlas styckvis. De handlas i små poster just för att det ska vara enkelt att kunna handla dem.
och de handlas under börsens öppettider. Och det är vi på Nordea som ställer priserna i de här. Det är en sak som vi hjälper till med när vi hjälper Nordnet då med sin Nordnet Markets. Vi konstruerar produkterna och vi ställer priser i dem tills de kanske går till förfall eller knockar eller något annat kan hända. Och där vet jag att många ofta har åsikter. Som sagt, kom gärna med någon fråga om ni har åsikter om det. Svara gärna på det. Det finns ofta en logisk förklaring för att den inte känns så logisk alltid. Men om vi går vidare då på hur ett bull- och bärcertifikat fungerar med hävstången, så har den en daglig hävstång. Och en daglig hävstång innebär att hävstången börjar om varje dag. Är det en bull gånger 5 så börjar hävstången om varje morgon, så att säga. Och det kan det göra lite förvirrande ibland för de som handlar och tror att hävstången liksom följer med en, för att det kommer en så kallad ränta på ränta effekt eller att det är en slagig marknad och det går upp och det går ner. Ja, men då blir faktiskt inte resultatet kanske som man trodde. Och det är just därför jag sa också innan att bull- och bärcertifikat är väldigt bra lämpade för kortsiktig handel. Men jag ska försöka förklara det här också lite mer grafiskt och lite mer med siffror. Och siffrorna är ju både på norska och svenska som ni ser. Så vad vi ser här är utvecklingen på oljepriset. Det är en bull olje gånger 3. Det är alltså en 3 gångers hävstång på daglig basis. Och då ser vi att oljepriset går från 100 till 110. Och ni ser på dag 1, dag 2, dag 3, dag 4 och dag 5 hur det har utvecklats. Och ni ser också uppe till vänster den procentuella förändringen i oljepriset. Den här handlar man självklart om man tror att oljepriset ska stiga. Och då ser vi vad är det som händer med våran bull. Olja gånger 3. Jo. Ganska enkelt kan man se på hur den procentuella förändringen rör sig detsamma som den dagliga procentuella förändringen fast gånger 3 då i oljepriset. Och det som kanske är intressant där utan att gå in på varje dag så kan ni se att priset på olja, ja, det har rört sig 10% och jag har ju köpt en gånger 3. Och då kanske man tänker om ja, då borde jag få 30. Men i en marknad då det fortsätter att stiga så är det nya högre värdet som har fått en hävstång och så vidare och så vidare. Och därför blir faktiskt i det här fallet avkastningen en aningens högre än vad man kanske trodde under de här dagarna. Och det är ju fantastiskt när det är så här. Men det är ju inte alltid att det går precis åt det hållet man vill och att det gör det varje dag. Vi brukar ju ha en lite mer krokig väg framåt. Och då ska jag försöka visa hur det ser ut istället. Och det är det som kan bli lite knepigt ibland när man ska förstå hur avkastningen ser ut. Ja, i det här fallet så ser vi att oljepriset går upp men det går också lite ner och så går det tillbaka uppåt. Kanske mer normalt, kanske mer vad vi brukar se i marknaden. Det är samma instrument, det är en bull olja gånger 3. Vi tror alltså på en stigande oljepris med en hävstång på 3 på daglig basis. Och här ser vi den mörkblå linjen hur värdet på det här certifikatet rör sig på daglig basis. Och kommer ni ihåg att oljepriset hade gått upp med 10% medan oljecertifikatet med hävstång gånger 3 hade gått upp då med 32,5%. Och i det här fallet så kan vi se att avkastningen inte alls riktigt är vad man trodde. Om oljepriset gått upp med 5 så kanske man tror att man skulle ha 15. Men i och med att man startar om varje dag så påverkas man då hela tiden med den dagliga hävstången som är på daglig basis. Så helt plötsligt när på dag 2 eller dag 3 blir det då mitt certifikat är värt ungefär 115 kronor och det går neråt. Ja, då är det en hävstång på 115 kronor gånger 3 och därför tappar man faktiskt mer än man kanske trodde. Så länge man vet om det här är ju inga problem. Men man måste också förstå hur de fungerar. Så slutresultatet blir ju att man kanske har då tjänat lite mindre än vad man trodde när man köpte den här produkten.
Det här är fantastiskt populära instrument. Och återigen, många handlar de här på lite kortare sikt. Känns sig väldigt bekväma i dem. Så det är inget fel på ett bullbär-certifikat, men man måste förstå hur de fungerar. Ja, jag nämnde och att vi ska prata mer om mini-futures också. Så att det kommer gå ganska snabbt, men försök hålla, om ni har några frågor, skriv ner dem på en gång så att ni inte tappar dem. För mini-futures är då någorlunda annorlunda i sin konstruktion. Ja, vi har känt till avgifterna. Självklart ska vi göra det. Här står jag och bara pratar om hur de fungerar. Innan vi pratar om mini-futures då. Det finns ju någonting man ska tänka på. Det är självklart vad det kostar. För allting kostar. Det är ingenting som görs gratis. Även fast det är oerhört pressade priser i den här marknaden, ska jag säga. Men det finns alltid en spread. Det är skillnad mellan köp och sälj. Den betalar man. Den har ju även vi som sitter och sätter priserna på de här. Vi måste ju också handla mot en spread i marknaden när vi sitter och köper in oljeterminer. Men det är självklart det är den i värdepappren också. Och sen betalar man en ränta. Det är ett inbyggt lån. Och det betalar man ränta för. Och sen kan det finnas en administrationsavgift. Och egentligen kan man slå på den där räntan och administrationsavgiften ibland. Det finns olika listningskostnader och diverse som vi då sätter in i priset på de här instrumenten. Så att, det är inte gratis, men jag skulle nog säga att det är ett väldigt billigt sätt att få en hävstång i marknaden. Så, då ska jag gå till mini-futures. Jag hoppas att jag håller tiden. Jag har en tendens att dra över. Då får Pierre säga till. Ja, mini-futures, det här är också, precis som bullbärcertifikatet, listat värdepapper. Det handlar styckvis, det handlar sig ganska små poster. Och det är vi på Nordea som ställer priserna. Det är Norden som kommer med önskemålen, vad det ska finnas där ute. Och vi försöker hela tiden tillgodose de här önskemålen. Ofta fick jag frågan när jag jobbade med tidigare från många norska kunder. De vill alltid ha en högre hävstång. Och vi försöker se till att det alltid finns en bra hävstång. Även fast man kanske tror att man tar en mer, inte normal hävstång, men att man kanske tar ett kloka och sunda beslut. Man kanske inte kör järnet hela tiden, så trenden är ju att omkring 80-90% av all handel sker i det som har högst hävstång. Så att det är faktiskt så det ser ut. Skillnaden från minifjuter är att det finns en inbyggd stopploss. Det vill säga, går det för mycket åt fel håll så stoppar man ut de här värdepapperna. I Bullberg kan man aldrig förlora mer än vad man satt in, men det kan man inte heller göra i mini-futures. Men jag ska prata lite mer om den stopplossen, för den är ganska intressant. Skillnaden från ett Bullberg-certifikat är att den har en konstant hävstång från köp. Det vill säga, i den stunden jag köper så kommer min hävstång fastställas. Och det ska jag förklara varför. Och sen är det den som följer med. Det betyder att marknaden kan röra sig. Utan att det blir den här effekten av att det börjar om varje dag. Och nu ska vi försöka, det här är ett exempel som brukar fungera ganska bra. Det här är ett hus. Huset kostar 5 miljoner. Och jag har 1 miljon på banken som jag sätter in och betalar. Och så får jag låna 4 miljoner. 5 miljoner totalt. Och så stiger bostadsmarknaden. Det blir mer attraktivt, ännu mer attraktivt för att köpa hus. Så att mitt hus stiger med 1 miljon kronor. Nu är det värt 6 miljoner. Det har alltså stigit med 20%. Min insats, det var ju 1 miljon. Det var det jag hade själv och resten fick jag låna och betala ränta för. Min insats har stigit med 100%. Och min hävstång, ja, den blir ju 5. Det är kanske inte så många som tänker på det när man köper sin bostad och lånar pengar av banken. Att man faktiskt har hävstång på sitt köp. Men det är precis vad man har. Och det finurliga med det här är att det är precis så mini-futures fungerar. Men vi har bakat ihop det. Vi har gjort det enklare förstås. Ja, vi köper en aktie. Den kostar 5 kronor.
Jag betalar en krona med mina egna pengar. Och i minifuturen finns det då ett inbyggt lån på 4 kronor. Så priset i marknaden är 1 krona. Det är det jag betalar. Men sen i själva instrumentet så finns ytterligare 4 kronor i lån. Jag pratade om den här stopplossen. Ja, det är om det går åt fel håll. För man vill inte bli skyldig pengar. Framförallt är det här också ett skydd för oss som sitter och hanterar de här värdepapperna då när folk handlar och köper. Så att om nu den här aktien skulle sjunka i värde från 5 kronor när jag köpt, så kommer vi avnotera det när det når 4,25. Och så kommer vi betala ut de där 25 örna med högsta sannolikhet till er som har ägt det. Om inte marknaden rör sig väldigt mycket och kraschat rakt ner och aktien egentligen bara är värd 3 kronor. Ja, då försvinner de där 25 örna. Men ni bör fortfarande inte behöva betala något extra. Utan det är som sagt ett skydd. Precis som när man har köpt en bostad, ett hus, så betalar man ränta på det här lånet. Istället för att man betalar det separat från något annat konto så gör man bara så att man adderar räntekostnaden på lånet. Så lånet växer hela tiden. Aktien har nu gått upp till 6 kronor i värde. Kronan man själv betalade, ja, den har ju stigit med 1 krona. Så nu är minifuturen värd 2 kronor i marknaden man kan sälja. Man har alltså dubblat sin insats. Och återigen, hävstång. Man räknar precis som när man lånar själv och köper ett hus. Det är pris genom insats, 5 genom 1. Det är alltså en hävstång på 5. Och man har då tjänat 100% på sin satsade kapital. När vi gör det här så har vi ju inte bara en minifuture på olja eller en minifuture på Statoil, utan vi har väldigt många. Och det är ju för att marknaden rör sig hela tiden. Priset rör sig hela tiden på oljan. Eller på den aktien om man hade tänkt att köpa. Och därför har vi minifutures med olika lånenivåer. Beroende på vilken risk man vill ta och beroende på hur de rör sig. Och går det kraftigt ner i oljan på minilång, ja, då måste vi fylla på. För då har de knockat ut, då har de slagit i den här stopplossen. Och då måste vi fylla på hela tiden. Och det är inte minst det som våra vänner och Pierres kollegor ringer till oss och säger, nu måste ni fylla på här om vi själva inte har lyckats se det. Så att minifutures går att använda till exempel för att hedga. Man kan köpa en mini short då istället för en mini lång. Mini lång, lång står ju för att man tror på att marknaden ska gå uppåt och short för att marknaden ska gå neråt. Och för att försöka göra det lite tydligare igen. Jag berättade ju att man betalar ju ränta på lånet i produkten. Så det gör ju att den här gröna linjen, det är hur stort lån man har. Man har 90 kronor i början och så stiger det sakta över tiden. Då. Och samtidigt stiger också den här stopplossen över tiden. För att stopplossen ligger med en fast nivå ovanför lånet. Så de rör sig tillsammans. Så skulle det vara så som vi ser här så går det ju fel i slutet mot den tro man hade, man slår i stopplossen. Men rent teoretiskt så skulle det kunna vara så att om man sitter på det här väldigt, väldigt länge och hade ett lån med ganska liten insats till, så kan det faktiskt knocka ut över tid. Kan jag inte dra mig till minnes att jag har gjort det så många gånger, men teoretiskt kan det absolut göra det. Och så tänkte jag bara visa hur det rör sig då. Ja. Här vet vi att aktiekursen är 100 kronor. Och så vet vi att minifuturen har ett pris på 20 kronor. Och när det gäller aktier, då har vi vad vi kallar för multiplikatorrätt. Det vill säga att vi delar inte upp det på något sätt. Och efter ett tag så ser man det ganska snabbt om man sitter och handlar de här. Okej, men jag betalar 20 kronor och aktiekursen ligger i 100. Ja, det betyder att jag stoppar in en femtedel själv.
Nu är det så att Nordnet har på sina sidor och visar vad hävstången är för något. Så att man har den hjälpen förstås. Men ganska enkelt att förstå om man förstår det lilla steget att det faktiskt bara är ett lån och en egen insats. Och här ser ni att det följer underliggande på ett annat sätt än vad Bullerberg-certifikatet gör. I det här exemplet har vi inte tagit med någon ränta. Nu blir det inte jättemycket ränta på 5 dagar. Men då ser man att hävstången är 5 när man köpte, och det är faktiskt det man får ut också i produkten. Det känns som att ni hänger med i alla fall. Svenskan, okej. Okay. Bra. Ja, jag nämnde mini short också. Mini short är när man tror på en fallande marknad, precis som ett bear-certifikat, en bear-marknad, så heter det mini short för mini futures. Och skillnaden här är att priset man betalar, det är 25 kronor i det här exemplet, och det adderas egentligen då på aktiekursen, kan man säga. Priset är fortfarande 25 kronor, men sen har man det här lånet eller finansieringslån, det är 125 kronor. Och varför ser det ut så där? Jo, det är ju faktiskt precis som när man blankar eller kortar en aktie, så lånar man ju den. Så att på de här 125 kronorna så får man faktiskt ränta också. Och så rör det sig då åt andra hållet. Här vill man ju inte att det ska gå upp i värde, utan då, det är då man förlorar pengar istället. Utan man vill att det ska falla i värde. Och ja, 25, det är fortfarande aktiekursen och pris som avgör vilken hävstång man har. Och jag skulle säga att mini futures har vuxit ganska mycket i Norge. Det börjar nästan närma sig 50-50 i Sverige. Det har tagit tag och komma ikapp där. Men i min mening en extremt pedagogisk och egentligen enkel produkt att förstå. Men sen har jag jobbat med det i 11 år också, så att det kanske är lite fusk. Ja, det var sista bilden för mig, va? Ja, över till Pierre. Tack, Gustav. Jag tänkte bara avslutningsvis, innan vi går vidare i programmet, presentera vårt utbud av börshandelprodukter inom ramen för Nordnet Markets. Vi erbjuder idag totalt drygt 1700 olika börshandelprodukter fördelat på närmare 100 olika underliggande tillgångar. Så vi erbjuder produkter på enskilda aktier, råvaror, index. Och man kan handla både nordiska aktier men även amerikanska med olika hävstångsnivåer. Och det är därför det finns så pass många produkter sett till antalet. Vi försöker hela tiden förenkla användarupplevelsen kring de här produkterna. För att visa vad man har för gearing i det här exemplet så kan man se det på Bull & Bear-certifikaten. Vad man har för spread, det vill säga vad kostnaden är för att köpa produkten. Och vi har även uppdelat då att man kan se Bull & Bear och Mini Futures. Så vi har olika filtreringsverktyg beroende på vilken tillgång man vill då handla och eventuellt spekulera i. Oavsett om det är en fallande eller en stigande marknad. Och har ni önskemål om vissa enskilda produkter som ni skulle vilja handla, som vi kanske inte har idag, eller en viss finansieringsnivå på Mini Futures som Gustav pratade om, så är ni jättevälkomna att höra av er till oss, så undersöker vi självklart vi möjligheten för att tillhandahålla de produkter just ni vill ha. Avslutningsvis så kommer vi att finnas kvar här ett tag. Vi svarar jättegärna på frågor både i pausen och under Q&A-session, så skicka in era frågor så tar vi det därifrån. Tack så mycket.